21:16, figuren visar en nyårsrakets höjd i meter som funktion av tiden x i sekunder. Ange två punkter på grafen så att förändring i dividerar med förändring i x är cirka 35 meter per sekund. Ska vi titta på A först. I A till exempel, vi måste ha positiv så vi måste ha 35. Kanske det är lättast att göra så. 35 där. 20, 35. Och 1 där. Så har vi 35. Så traherar med 0. Dividerat med 1 så traherar med 0. Så får vi 35 meter per sekund. Och ni kan hitta ungefär också så det är jättebra också. Till exempel 0,5 då. Eller någonting sånt. Så hur kan man tolka den här då? I en sekund så hinner raketen nå 35 meter redan. Det var den här hastighet 35 meter per sekund. Så vi tittar på den här hunnit 35 meter i höjden redan. Ska vi titta på B. Vi har negativ 30. Så ja, 30 dividerar med 1 är 30 ju. Som jag har kanske lite här. Om jag börjar där. 10, 20, 30. Men jag har redan 2. Här är min ju. Så det går inte. Om jag har 3 då. Jag måste ha 90. Så det går inte det heller. Om vi tittar på den här punkten istället. Så har jag 10, 20, 30. Och det är inte exakt. Det går inte. Men 40, 50, 60. Det blir lite exaktare. Om vi tittar på B här nu, jag skriver här B istället. Så har vi, ja, 30. Vad heter den då? Här är det 6 och 60. Och här är det 8 och 8 och 0. Så vi har 60. Så tar vi 0 dividerat med 6. Så tar vi 8 så får vi 60 dividerat med negativ 2 så får vi negativ 30 meter per sekund. Så det betyder att ja, två sekunder. Så den har hunnit landat från 6 sekunder till 8 sekunder. Den har hunnit landat redan. Den är tillbaka redan. Och den har hastighet 30 meter per sekund. Ser facit. Efter 6 sekunder faller raketen nedåt under 2 sekunder med medelhastigheten. Ja, precis. Och sen se där då. Jag skulle ha 0. Ni kan ta 2 punkter där. 60 och 60 där. Så vi har det 0 ju, så 60. Så tar vi 60. Vi vidarat med 6 och tar här med 2. Så har vi 0 dividerat med 2. Det är det 0 meter per sekund. Det vill säga i hur många? 1, 2, 3, 4 sekunder. Från 2 sekunder till 6 sekunder så faller raketen i samma höjd. Den skjuter en liten stund i 2 sekunder och sen efter 2 sekunder till så föll den i samma höjd som det var i 2 sekunder. Den använder en sekund och 7 sekunder, det är samma förklaring där. Den har höjts och sen föll den och sen när det 7 sekunder kom föll den. Det vill säga att det finns ingen förändring i höjd då. Mm. Så den ändrar inte. Den kom tillbaka i samma höjd då.